Välkomna allihopa till Freeride Academy, en serie i 8 delar där vi ska göra dig till en bättre skidåkare än vad du var igår, tror jag. Och i det första avsnittet av Freeride Academy så ska vi lära oss åka bättre puder. Och det första knepet för att lära dig åka bättre puder, det är såklart att vara först upp i liften för att hitta det bästa pudret. Med oss idag har vi Evelina Nilsson. Ja. Hej. Evelina, du har ju varit med i gamet ett tag. Mm. Vad är din bakgrund inom skidåkning? Min bakgrund är, började med alpint till jag var typ 12. Sen blev det puckel. Skidgymnasie, wow. Puckelpist i Järpen. Flyttade till Åre. Och sen så kände jag, vad fan, jag är med på NM. Det gick bra första året. Och sen så blev det friåkning. Ja. Kvaltour, världstour. Du har åkt djupare puder runt om i världen vad vi kommer åka här i Åre idag. Ja. Vad är det vi ska tänka på nu när vi ska åka puder? När vi ska åka puder ska vi tänka på att ha en bra grundposition och liksom vi vill ha en ganska hög ändå överkropp när vi åker puder. Så vi ändå, ja men, det är snö liksom och det är bra att stå högre. Så armarna fram, så nu ser de. Och sen att gå ihop lite med fötterna så att du istället för att stå liksom med överdriva. Det är lättare om du står smalare för då får du bättre flyt. Då flyter du på snön bättre för du är mer en enhet istället för att vara två. Ja, precis. Och sen liksom man känner, du känner liksom i svängarna så känner du hur du vill vara lite lättare på foten. Den stora skillnaden mellan att ha breda och smala skidor när man åker puder, vad är det då? Ja men om du har breda skidor så flyter du och du smala så känner du botten. Ah. Och en del vill känna botten. Jag tycker att det kan vara ganska jobbigt där, just som du säger med snön. Det är svårt att hålla samma position, för all snö är så olika när man kör puder. Det är så här mjukt och så blir det hårt och så. Ja, men det är det man får tänka på, att man kommer kanske hamna bak och fram och lite åt sidan och sådär. Men det är bara att försöka hela tiden kämpa tillbaka till grundpositionen och dricka lite kaffe. Dricka lite kaffe och jag har en fråga till dig. Ja. Vad är det du tänker mest av allt på när du åker puder? Vad är liksom din number one key to success? Jag tror faktiskt en grej som jag tänker på, det är att vara lätt. Aha. Att vara liksom så här som en alv. Som en alv, ja. Mm. Och sen att bara känna så här confidence, bara, men jag kan det här, jag är grym. Rolling, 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 rolling. Okej, Evelina, nu ska vi röra oss in i skogen och hitta lite mer puder. Jag undrar, det är många som säger till mig att det är sjukt viktigt med stavnedsättning. Ja. Vad tycker du om det? Alltså, nu när jag åkt väldigt mycket puckel, då var man ju van att liksom vara här och sätta i stavarna liksom varenda sväng. Men det är liksom bra att tänka på stavarna och armarna, att ha dem fram och liksom svepa fram stavarna för att det ger en bättre balans. Ja, på vilket sätt? Det gör att överkroppen kommer lite högre också. På vilket sätt ger det bättre balans? Ja, men jag tror det ger bättre balans för att om tänker att du skulle åka med händerna alltså bara för övrig om de var här, ja, skulle du hamna bak. Men om du har dem liksom här, då hjälper det liksom en tyngd som hjälper dig att få bättre balans. Stavar, pjäxor, skidor. Vad ska man ha för lagg när man åker puder? Man ska ha lite bredare. Ungefär 100 i midjan och uppåt. Okej. Okay. Och vad kör du med? Jag kör på K2 Mindbender 106. Och den har rocker, den är sjukt stabil men ändå lekfull. Mm-hmm. Så den är, alltså den här måttet är verkligen perfekt för att åka skogen, puder, öppna ytterpuder, allting. En schysst skida för den som vill åka off-piste helt enkelt. Exakt. Vi hittar lite puder. Yes. Kul! Ja. Det här har varit en sån här lite typisk dag när man stod och vi hängde in på låset för vi tänkte att det skulle vara puder och så kom vi till ett också. Vi trodde det skulle vara bra som inte var så super. Men det visar också bara på att när det handlar om att åka puder så måste man ju leta lite för att komma
rätt. Precis, man måste vara tålmodig och veta att okej, jag får kanske, det kanske blir ett åk som inte är så bra, men sen så är det bra om det är mycket vind, letar in mot skogen, för där lägger det sig. Och vad är det vi har lärt oss idag då? Idag har vi lärt oss att positionen är det viktigaste. Så bra position, bra plästryck, armarna framåt så du har bra liksom balans. Och du kommer hamna ut och in ur balansen men bara komma tillbaka. Jag fick ju det här tipset när jag var och körde puder för första gången i Alperna. Det var att lyfta upp tårna. Exakt. Att även så kommer bak så här, vilket man gör i puder. Mm. Att bara försöka hålla tårna uppe, för varje gång som jag drar fram mina tår så kommer mina knän automatiskt över pjäxorna liksom, och jag får lite lut. Ja. Vilket har hjälpt mig extremt mycket, för jag är inte så himla bra på att åka puder. Och det här, allt det här summerar väl lite. Skulle man kunna kalla det alviska åksättet? Exakt, det är egentligen det bästa att tänka på i puder. Det alviska åksättet. Att känna snön, bra position. Det handlar mycket om känsla och det är bara öva och så hittar man känslan till slut. Ja. Vi hoppas att ni har lärt er någonting och att ni har fått lite kul tips och tricks inför er nästa resa upp till snön. Och kom ihåg att det finns 7 avsnitt till av såna här härliga unika tips på hur man blir en bättre off-piståkare. Ses nästa gång. Yeah.